vara på sin chans här i Mjällby sedan han fick kliva upp. Det där är en bra boll mot Moro som också får plocka. Tappar den direkt. Nej, Pau är färdig. Nej, sätter sig ner igen nu. Det kommer bli ett byte i AIK. Frågan är vad som händer innan det. Nordfält lite på halvdistans. Målet är öppet för Bergström. Januari-turnén. Och gjorde det bra ifrån sig. Här kommer man in just och passningen snett bakåt. Och då kommer också 1-0. 1-0 för Mjällby. Rosengren är där och en Wangpo får. Otto Rosengren springer igenom här och avslutar, och den bra räddning av Dovin. Och Hammarby får bort bollen. Inlägget då, och nicken, och han tar den på mål. Nu då för Mjällby, i 2-0-ledning. Ja, det är ett jätteläge, den i stolpen. Demirol tappar. Rosengren. Löp. Som inte slår inlägget. Rosengren skjuter istället. Ja, det där är ingen syn som är ovanlig mot Rosengren. Vi såg Gracia tidigare uppe och Eila har också varit väldigt aktiv offensivt. De har haft en jättebra match. Rosengren, där är det skickligt. Fin teknik. Spelar in bollen också! Bollen står... Rosengren skickar in det där. Moro nickar! Vändningen släpper på Otto Rosengren. Vad kan Rosengren göra med den här? Han söker Fenger. Ny fast situation. Här kommer Rosengren med hörnan och den nickas! Och back Gracia. Löfqvist. Rosengren och Nordfält i AIK-målet. Men vilken dominans av hemmalaget första 10. Och den andra halvan utgörs av Division 1-gäng. Och vilket läge för Noah Persson! Fred Persson ut för Rosengren. Nytt inlägg att vänta från Rosengren till Gracia! Vilken räddning av Whiteman! På en frispark annars hade varit den här distansen ungefär för lyftningar som här. Unga gulsvarta där borta och till slut är bollen över. Den är passningsvägen. Vältajmad passning. Här är Rosengren. Kvicka fötter på Otto Rosengren. Bort mot Alexander Johansson. För Mjällby. Rosengren från vänster. Bort inåt skruvad och där kommer 1-0. Det är Carlos Gracia som är tillbaka med besked i Mjällbys laguppställning. Rosengren hinner före Lövgren. Stål. Ja, det är klart. Funkar. Verkligen. Fort. Hjälp av Lund Hansen också som otroligt duktig. Här är Otto Rosengren. Befänsen vid sin sida. Otto Rosengren. Han rullar in den där bollen hur säkert som helst. Och då har vi fyra straffomgångar. Där Kalmar. Rosengren. Lyckas ner och här då för Löfqvist. Jag måste säga att Häcken är det bättre laget. Snack om saker. Se vad Mjällby kan svara med då. Här Johansson som får in den. Rosengren i stolpen! Där gör Mjällby bra tycker jag. Hittar upp på fötterna framförallt. Abi. Löfqvist bort. Med hjälp av Rosengren. Och Moro ska ha frispark här. Rosengren på spelet ut för Noah Eile. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy. She ain't the girl you wanna lie to, but like